Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Ni ser bakom oss, ni ser iPad. Nu ska vi tippa omgång 1 i Champions League som är nästa vecka på tisdag. Vi kör igång. Benfica mot CSKA Moskva. Nu ska vi se lite här på Forza. Benfica har ju... stärkt upp med Dos Santos från Barcelona, Douglas Dos Santos, ja, de Barbosa från Inter, okej, de har sålt Mitroglou från Lyon, de har köpt in, det var ganska bra, ja, och Benficas trupp från Missy, de har inte mål. Ganska bra målvakt. Ja. Men det ser ut som en svag. Och sen, förlåt att det kan bli komma. Och sen Rafa Silva. Ja. Så Benfica har ju gjort det och det är Benficas hemmaplan. Men CSKA Moskva då? De har ju... Jag såg inget av deras värvningar här, men man ser att de har Igor Akinfeev. De har ju våran värvning. Men Benfica, jag såg att matchen... Jag ska faktiskt inte säga vilka som är målskillnad i Champions League. I Premier League säger jag det, men inte i Champions League. Men vinnaren tror jag är att matchen kommer sluta 2-0 till Benfica. Benfica 2, Moskva 0. Det var Benfica och Moskva. I grupp A är det en till match. Det är United på Old Trafford mot... Basel, vi börjar med hemmalaget Manchester United som har förstärkt ganska riktigt bra. De har fått in Lindelöf, Lukaku, vi som har tappat Gianluigi Johnson och Rooney just nu. De har fått in Matic. De fick in Zlatan tillbaka. Så de har väl varit ganska smart. Aj, jag sa allt förutom Zlatan, usch. Så jag tror att matchen kommer... Ja, förlåt, Basel. Jag ska se vad de har värvat. De har värvat, de har fått in Van Wolfswinkel. Och sen de har ju Alexander Fransson och bla bla bla. Men jag tror att matchen blir 4-0 till United. United 4, Basel 0. Vi går vidare, ska vi se det en. Det är 14 matcher kvar, vi har gått igenom A-grupp A-matcher omgång 1, B-matcher då. Första matchen är på Bayern samma plan, det är Bayern mot Anderlecht. Bayern har stärkt sitt lag, absolut, med att de har tappat Renato Sanchez och Batsuper och Gnabry. Och de har tappat Gascosa med Gnabry. James Rodriguez, Tolisso. Det är ganska bra värvningar. Så inför sig har de värvat ganska grymt. Eller grymt och grymt, men ja, för att James är ganska bra. Tolisso är grym bra. Eller ja, bra. Så, och Anderlecht. Berrich spelar ju där. Anderlecht har stärkt med Josa. Berrich. Ni hör bakgrundsmusiken. Eller jag vet inte vad de har riktigt stärkt med och så, men...
Jag tror matchen slutar 5-0 till Bayern. Bayern 5 och de där 0. Nu ska det gå lite snabbare. Celtic mot PSG. PSG verkar jag skita i och se värmningarna, men jag tror att det slutar 0-4. 4-0 till PSG. Chelsea Karabag. Tror jag slutar 3-0 till Chelsea. Roma Atletico 1-1. Barcelona Juventus 2-1 Barcelona. Olympiakos Sporting 0-0. Maribor Spartak Moskva 0-2. 2-0 till Spartak. Liverpool Sevilla. 2-0 till Liverpool. Feyenoord City 0-1. 1-0 till City. Spartak Donetsk Napoli 1-2. 2-1 till Napoli. Forsbergs Leipzig mot Monaco 1-3. 3 till Monaco. Porto mot Besiktas 2-1 till Porto. Real mot Apoel 4-0 till Real. Tottenham, mitt kära Tottenham, som är innan Messi där, Champions League. Champions League. Och Dortmund 1-1. Så det var det. Tack.